det blev lite... Jag sitter här och jobbar nu medan vi kör. Vi bytte spontant plats. Vi parkerade om bilarna skitbra. Vi fick liksom vårt lilla hörn. Men sen bestämde sig Per och Felicity för att de tyckte att det var för vindigt. Så de åkte på en liten tur och hittade en ny plats. Så nu bara packar vi upp allihopa och flyttar på oss. Ja, de var inte riktigt ny, de har varit där förut. Ja, de har varit men där. Grejen är men att, vi får plats allihopa där. grejen är att vi ska klättra. Och det har varit ett jäkla bök och liksom hålla på och skifta runt för att vi skulle kunna klättra. Men nu åker vi med bilarna dit vi ska klättra. Så det är bara 1 kilometer från där vi ställer bilarna till klätterplatsen. Så ska alla få klättra. Gå. Då kan man gå. Vilken grej. Med, kan jag följa med. Kan till och med kanske orka gå 1 kilometer. Vilken grej. Ja, så att nu är vi på on the road again, so to speak. Och det är lite sketchy road på väg dit. Så? Ja, det var därför Per sa det där med högtalaren. Det var inte, jag vill inte säga det till de andra. Nej, vad är det för väg vi ska köra? Ja, vi får se. Han sa att den är lugn, men ja, vi får se. Ja, det blir spännande. Ja, okej. Ja, men det blir nice. Det får vi se helt enkelt. Med följebil nummer 2. Följebil nummer 2 är med. Gud, så härligt. Överlever ni uppförsbacken? Oj. Om ni sa någonting nu så hörde jag inte. Jag råkade stänga av er. Jag sa, det går nog nästan bättre för oss än för er pensionärsanter som är ute och stan. Ja. Ja, den här bilen är lite tyngre. Jag hoppas verkligen inte att vi måste typ vända här eller någonting. Nej då, det behöver vi inte göra. Driving. Ni måste ju få testa på alla typer av vägar och destinationer när ni har en helg med vanlife. Se till så att vi får allt. Ja, precis. Köra fel har vi ju. Exakt, köra fel och vända och ni får testa på mycket med oss som vanlife-guider. Det är perfekt. Hur går det, älskling? Är den lite tung den här bilen? Ja, det är att den kan inte växla upp. Den orkar inte växla upp. För då är det så här, den går och så när den kopplar då gör den hela växlingen för långsamt. Så då blir det och så börjar den nästan rulla bakåt innan den har fått in nästa växel. Då är det för tungt och då orkar den inte. Det är därför det går långsamt. Med din automatlåda är det en helt annan sak. För den lägger i 2 växlar och kör på 2 lägen samtidigt. Det kommer inte bli fortare än det här, hörni, för Andreas bil vill inte växla. Vi måste ta det långsamt. Ja, vi kör lite efter så att vi inte kör sönder din automatlåda. Ja, gör det. Min lilla Mersa, han kan springa upp för den här i backen, vet du. Jubbe heter han om ni vill kalla han något. Det är snart där.
Up we go. Dit upp ska vi. Kolla här. Var står de någonstans? Ring. Där står hon. Du älskar din tuta. Alltid lika roligt. Jag vill också ha en rolig tuta. Här har vi ett bed and breakfast. Don Camillo. Hela vår bil bara dunk, dunk, dunk. Ah, great. Yeah. Yeah, okay. Are we ready? Are you ready? Ja, då har vi bytt aktivitet. Det har varit lite Det var fika. Swedish fika. Swedish fika. On the road. On the go säger man. Vi har ju infunnit oss på en ny plats. Den var ju supergrym faktiskt. Världens utsikt. Och världens mest komplicerade väg att ta sig hit också. Men vi är här. Ja. Så nu har vi typ 1 kilometer som vi ska gå. Och sen ska jag hålla lite klätterskola. Så ska alla här, förutom Amanda, lära sig klättra idag. För Amanda, hon är redan proffs. Men jag ska happily watch. Ja, det är bra. Och sen har vi med oss en väldigt vattenskadad klätterbok här över stället. Så ska vi försöka hitta någon schysst nybörjarled. Då har vi snott Amandas telefon. Ja, du tog av linsocken va? Eller? Ja, jag har dem. Du har dem, nej. Okej, nu har vi hittat... vi har med oss 2 små guider här som har varit här tidigare. Så nu har vi hittat vart vi ska någonstans i alla fall. How you feel? Good and bad. Good and bad. Both. Yeah. Ja men vadå, det här ska gå bra eller? Jag tror det. Det här ska vi upp idag alltså. Det är brant, men det är ändå inte riktigt rakt upp. Det är bara rakt upp i slutet. Bra att du är positiv i alla fall. Ja men då kör vi. Hur kändes det? Bra, vad kul. Ja, vad roligt. Ja, nice. Andreas, hur kändes det? Det är som att jag inte har gjort något annat. Nej, det såg ut som att du har gjort det förr faktiskt. Tyckte du gjorde ett jävla bra jobb. Felicity, are you ready? Yes, you are. Nej, men du är okej, jag måste få komma ner. Jag måste få komma ner.
fäste nu. Bra. Nej! Snyggt! Okej. With your hand on your heart, please tell me which way to go. 'Cause I sure don't know. One piece in hand is a start, but it's a Ese nombre recibe un paso natural que permite franquear los grandes farallones. how will I call? With your heart on your sleeve, it's a fine. I thought it was mint. Medicinal. Are you getting hungry, girl? Just like If you UK Irish people, you eat plants. Vi svenskar, vi håller oss till det som finns i butiken. UK thing. Ja, jag måste vara UK thing. How will I call? How will I call? How will I call? I can't sleep, but I'm hardly awake. Du ska upp här, ja. Such a fine Hur fan kom du upp sist då? Ja, det är skrapa i bara. Nackdelen med en lång bil. Det var kallt på mina tassar nu, kan jag säga. Ja, och här är nackdelen med Andreas bil, för den är så lång. Så överhänget har liksom alltid i när det är så här branta uppförsbacke. Snyggt. förberedda ni sitter. Ja. Det ser larvigt ut.
Vi har liksom kommit tillbaka från våran vanlife-tripp här nu och vi alla har duschat och ni har till och med hunnit tvätta och parkera bilar och jag har flyttat tillbaka in i min bil. Men jag är ju lite nyfiken. Alltså hur har det här känts nu då som premiärtur i vanlife? Det känns skitbra. Det var hur bra som helst förutom att det var jävligt kallt. Det var kallt. Det var väldigt kallt. Ja. Ja. Men annars har det varit väldigt bra. Tycker jag väl. Kallt är helt rätt ord. Och underestimerat kanske. Underestimerat kallt. Ja, det var jättekallt. Men en sak som vi tar med oss från de här 3 dagarna är hur enkelt man egentligen kan göra matlagningen. Ja. Ja, för det var ju ett största problem, för Ja. det var ju privatkock. Ja. Det är lite svårt ändå. Men alltså ni vet ju, jag hatar ju också att laga mat och det är ju liksom jätteenkelt. Alltså jag menar, när han är borta så överlever jag ju. Jag svälter ju inte. Nej, precis. Men det är ju på gränsen. Han som lagar mat annars. Ja. Men det är ju faktiskt enkelt. Ja, nej, för våran kock var ju sjuk i corona i typ några dagar och vi gick runt där och bara, vi har ingen mat, vad ska vi göra? Så att, absolut. Så att det tar vi verkligen med oss, hur enkelt man kan göra med matlagningen. Ja, Verkligen. så det känns ändå som att det här med vanlife, det kan ändå bli någonting. Det blir 100% Det blir 100% en vän. vän. Med en fyrhjuling. Men juli alltså. Vi har redan bestämt hur vi ska lasta av och på fyrhjuling. Alltså jag älskar det. För att skapa ett garage. Ja, det Men är hur, okej, om vi säger så här, om ni skulle säga, förutom att det är kallt, för det vet vi ju. Men om ni skulle säga så här, okej, vad ni tycker efter den här helgen, det bästa med vanlife och sen det liksom jobbigaste eller värsta. Jag har mina aningar. Jag tror att det är inte jobbigt egentligen, tror jag, när man väl sig, men det som var svårast var att typ så här kissa och skita på en pytteliten toalett eller typ i en påse. Ja, kiss och bajset. Ja, det var liksom det. Och så nu bodde ni också i min bil som var mindre toa. Ni fick ju liksom den minsta. Ja, det var väldigt långt ner för dig att sätta dig på Ja, den. jag kom För den var ju knappt typ upp här ibland. nere. Jag kom inte upp. Jag fastnade typ. Okej, det är det jobbigaste. Det bästa är ju att man förstår att man är så otroligt mobil. Alltså du kan bara, helt plötsligt är man där och sen vaknar vi där och så är vi där. Det är fan det skönaste. Att kunna vakna vart som helst. Nice. Vad tyckte du? Alltså, jag tyckte nog att det sämsta, jag vet inte om jag ska ta det att det var kallt eller att det var mörkt. Oh shit, Jag- vad dåligt. Jag undrar vart i världen Ja. Frida kan bo där det är varmt och ljust hela tiden. Ja, exakt, för jag är väldigt mörkrädd. Så att det var liksom, jag tyckte det var jättejobbigt på kvällen. När man måste gå så här mellan vännen själv, typ om man skulle gå och kissa eller om man skulle göra någonting. Det tyckte jag var jättejobbigt. Så jag kommer behöva ha så här strålkastare. Ja, men det går ju att bygga på vanen, bara sätta upp runt det om. löser vi. Exakt. Så det var det, men sen det bästa tyckte jag nog var, alltså, ja, vad var det bästa? Nej men alltså det bästa var väl bara att man inte blev så fast typ vid datorn eller vid jobb och sådana saker, utan att man kunde åka, ja men, göra några fokustimmar och så sen så gör man någonting kul och så är man ute i naturen och så får man liksom lite good vibes. Det tycker jag var bäst. Nice. Ja, vi pratade om det, det har varit mycket telefon dit också. Ja, det var väldigt lite telefontid. Jag har typ 0% säger man inte, 0 minuter typ under de här dagarna. Så jag tycker det var Ja, nej. Fan vad kul, ja men då ni får åka med när det är varmt också sen någon gång. Så får ni prova på det skönaste delen. Vi bör nog testa på när det är varmt också. Ja. Ja. Men alltså nu fick vi de sämsta, inte sämsta men dåliga förutsättningar. Lite kallt, Nattmässigt i alla fall. Ja, blåser. kväll Ni och fick natt. lite regn, ni fick lite vind, ni fick lite sol. Ja, så det Lite här, allt. Lite allt möjligt. och det var helt okej tyckte vi, så att det kan ju bara bli bättre. Ja. Exakt. Och nu kanske ni ser här att det här är ju ett perfekt läge att faktiskt bygga en van på. Precis. Här ska Frida köra in en van alltså på terrassen. Ja, just det. Och det här ni snackar om, man kan köra ner där och bygga här liksom. Det vore perfekt när vi har garaget där. Ja. Ja, men det blir nog bra. Ja. Ja, men fan vad nice. Men Då stort ser tack vi- för dessa 3 dagar. Ja, såklart. tack själv hörni. Det var Ja, men jävligt kul. såklart, det var bara så roligt att ha med er. Vi ser fram emot ett vanbygge här snart. Ja. Definitivt. Vi kommer att fixa kaffe när ni bygger. Ja, det kan vi behöva. Ja, precis. Ja, men grymt. Fan vad kul. Tack som fan. På återseende hörni. Hej då!